God morgon allihopa. Idag är det fredag. Jag har faktiskt varit inne i Borås och jobbat lite grann. Idag så ska vi ta sista balen här borta och köra in till hästarna. I natt var det 6 minus. Kallt. Vi går in och kollar till kaninerna först. Och sen startar vi upp en traktor. Hallå kaninerna. Hur mår ni? Hur mår ni? Vill ni ha lite pellets? Va? Är Adam där inne? Det vill se här om jag öppnar den här nu. Tror ni han kommer? Adam! Var är du? Vi ser. Här. Oj. Kom igen, killen! Adam! Han brukar alltid komma springande. Det var knepigt. Han kommer när jag går då. Då har vi Eva. Så. Där kommer han. Hallå Adam. Hallå killen. Jag måste visa er. Kolla här. Ser ni? Nu har hon börjat redan och bygga igen. Helt galet. Ja, nu har det sjunkit backen tillräckligt mycket i alla fall för att kunna öppna här. Nu ska vi försöka starta upp först grollen och sen kör vi ut 165an, för det är på 165an som gafflarna sitter på. Jag tänker att det är mycket lättare att köra ut en bal med gafflarna. En bakskopan. Vi ser här. Den här har ju suttit på ladd. Så den är inte så farligt. Sitter också ett nytt batteri. Tyvärr. Av erfarenhet för litet batteri. Men vi håller tummarna. Chansning här då. Och den är till att starta. Billy, stå in, kom in.
komma med. Kom med Billy. Ja kille. Det var gött kille. Ja, nu har jag hängnat in för då kan jag öppna upp hagen utan att det blir problem med att de rymmer och så. Smidigt, lite godis. Smidigt. Nu har vi kommit till det läge vi ska skära upp den. Hoppas han är fin i vanlig ordning. Aj, ja. Så fin är. Förr och fin. Det är grymt. Nu då åker vi ut. Öppna upp hagen så får vi se hur glada hästarna blir för att ha fått en ny bal. Ja. Går de rätt emot då? Kom då. Kom då. Får ni se. Ni blir glada för detta. Kom snöjboj. Kom nu killen. Stöpplet är lite fruset här i backen. Tror du om det då? Ha? Vad tror du med en ny bal killen? Ha? Så. Kom då Billy. Kom då killen. Bra. Det var gött. Kom då. Det är lite stöpplig som jag sa. Men det, så får det bli. Så får det vara. Så får det bli torra fina balar. Ingen fel på de här. Vala gött. Som vi boy. Ja. Mm. Tror du Billy? Tror du om det här killen? Ja. Jag har inget mer. Det är tomt. Tomt. Det här var gött. Aha. Det är ju en häst mindre nu så. Nu åt ju tjej inte hon så mycket men hon åt lite grann. Och sen snart då kommer det ju börja växa så fort det blir över. Vad är det han säger? Robin på oj över 10 grader säger de. Och även vet han, bonden i Värmland säger också det. Går det bara över 10 grader så börjar det växa. Det får vi hoppas. Vi vill ju här fundera faktiskt på först och främst plocka upp det gräset som ligger eller höet som de har spilt ut. Men sen hundrapinna harva lite, platta ut detta här. Så kan man ju faktiskt spara den här delen och bara så på. Drar man hundrapinna harva så man rugglar upp ett eller en C-harv så man får liksom öppna jordytor. Precis som det är här. Sen får vi se hur det blir nästa år.
kommer ju skaffa mer djur och då behöver vi ha mer yta. Då kanske vi kommer, eller ja, kanske vi kommer köpa mer hö nästa år och även i år, för denna vintern så kommer vi inte ha hö så det räcker. Vi har 4 balar som står här. Det är allt vi har faktiskt till i år. Så vi hoppas att det ska räcka en helst 2 månader. Det får vi hoppas. Är de inte lämnade så är de inte våra. Nej, jag tänker om det. Är det här slänggjort? Ja. Ja, nu är vi igång här. Ja, för jag tror inte det. Vad händer? Mycket bus. Vi kommer hem efter en fruktansvärt jobbig dag i stan, jag och Anna. Möter Bäcke med ett flak öl. Med denna... Det var bara 4 kvar då. Ja. Med denna energin. Ni ser ju vad han håller på med. Här ska rivas. Ja. Som ni vet så ska vi ju göra hallen här, trappen ner, hallen här och så ner och... Då har vi ju en arbetsmyra. Akta nu så inte färg kull. Nej, akta nu så inte hoggorn, man byter nacken. Hur går det, Macki? Åh, oh, Macki, Macki, hej Macki, du är helt okej. Hej Macki. Hej Macki. Ja, det kände jag faktiskt. Ska jag gå med här och hålla lite eller? Men det är ett jättefint brädgolv. Det är ju bara slid. Jo, ställer jag mig på. Mm. Mm. Då får vi slå ner illa kvick tror jag på. Ja. Nu är spegeln lever farligt. Ska vi ta spegeln? Nej, jag ska ta du som har ölen där här. Nu är det fullständig panik här. Och där kommer då. Ska vi ta bort den? Varför jobbar inte du med demontering, Mackan? Rivning, sanering? Jag vet inte. Men alltså, den sitter fast hela vägen. Men vad händer? Vad händer? Den har jag skruvat hit. Nej, men då får den sitta. Men den sitter... lär inte gå någonstans. Ja, den är inga problem, den är inte iväg. Men Karl, är det någon fel med den golvet? Matta, du tror inte ställer dig på mig. Nej, vad är det? Ont, ont så det... När du kommer blött. Nej, det är inte bra. Ja, men vi ska ju ha golvvärme, älskling. Kom nu! Här, så, varsågod. Nu dricker vi lite sötdricka. Bara så att ni vet, så har jag gjort Annas arbete hos gjort söndags nu. Det tog en halvtimme. Men det är trappsteget för när jag kom hälften. Fy satan, så gott det smakade redan skit. Ja, nej. Ja, nej, vadå? Skål på er.